Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Jag heter Stina och jag tänkte idag bjuda på lite garderobsinspiration. Jag hoppas att du liksom jag är superpeppad inför hösten. Jag kan tänka att den här perioden nu är det typ slutet på september. Det är fortfarande ganska varmt ute, men man är kanske lite less på sina sommarkläder och man är lite för varm för sina vinterkläder. Så då tänker jag att vi måste hitta liksom en bra kombination. Så vad jag tänkte göra idag är att jag kommer visa hur jag bygger ihop mina outfits liksom från topp till tå. Och så kanske du får också inspiration. Jag väljer liksom plagg som jag tror att många av de plaggen som jag väljer idag hoppas jag också att det finns i din garderob. Om inte exakt likadana förstås, så liknande. Så den typen av plagg kommer ändå förmodligen finnas även i min garderob. Så jag hoppas att du får lite inspiration. Och får du det så får du jättegärna trycka tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Och det här videoämnet är ett förslag från en tittare som heter Ida. Så tack Ida för den här idén. Så nu så sätter vi igång med att styla inför hösten. Jag tänker att det här videon får bli en blandning mellan jag står här och pratar och visar plaggen. Och att jag visar så här try-on clips så att du verkligen får se outfitsen i sin helhet som jag pratar om. Jag tänkte att den här klänningen är ju ett perfekt start på den här videon. Det här är en sommarklänning, en vit sommarklänning. Och som sagt, man kanske är lite trött på sina sommarkläder, men det är ändå lite för... Men det finns ändå fortfarande liksom utrymme för att använda de här lite till. Så vad jag tänker att jag visar är hur jag gör för att liksom hösta till den här. Jag tänker mig att du har en liknande, man kanske inte behöver liksom de här riktigt så här Mallorca-skira klänningarna. Men de här klänningarna som är så, den här är en bomull, den är från H&M förra året och den är midi-längd så att den liksom, men den går att använda en bra bit in på hösten med rätt accessoarer och rätt styling. Så, vad jag gör med den här klänningen är att dels så sätter jag på mig en kofta. För kofta det finns ju ingenting som är mer höst än kofta. Så det här är liksom en lång kofta, så det här känns ju som att jag kommer jag klä ner den här klänningen lite så att den blir lite mer så här vardagskompatibel. Det här är en vanlig H&M-kofta som jag hittade förra året. Men långkoftor har vi ju en massa, eller hur? Och till den här liksom looken så kommer jag köra stövlar. Jag har 2 stövlar i min kollektion. Dels de här bruna mocka- och skinnstövlarna som är stora slags under knät. Och det här är ett par overknee boots i mocka-imitation. Till den här looken så kommer jag köra mina bruna stövlar. Jag tänker att det passar bra till den bruna koftan. Sen så tänker jag att jag behöver ha en liten väska till den här. Så då kör jag min lilla Mulberry-väska som jag har ju använt till fördärvelse. Och sen så smycken, alltså jag är väldigt sparsmakad och tråkigt när det kommer till smycken. Jag har sådana vanliga pärlor och sen har jag en ring som jag faktiskt inte har på mig. Så kan den. Där är ringen. Och jag tänkte också vad man skulle kunna göra är att ta ett skärp. Vad heter det? Har det midjan. Så blir det ännu mer liksom lite mer. Dels så blir det inte så himla bylsigt och dels så blir det lite roligare stil på det hela. Så, nu ska vi få se med stövlarna. Men som du ser så har jag ju använt en liksom sommarklänning som jag sen sätter på en kofta och stövlar. Vilket gör att jag kan komma använda sommarklänningen mycket längre. Bra bit in på hösten. 2 andra klassiker i alla fall i min garderob, det är skjortan och midjekjolen. Alltså jag köpte den här linneskjortan på H&M i somras och den är ju väldigt somrig och härlig. Men jag tycker fortfarande så här, tänker använda den en bra bit in på hösten också. Och om det är lite kyligt så kan jag ju alltid ta på mig en pälsväst eller en kofta som det såg lite innan. Det går ju att kombinera i oändlighet. Och sen har jag den här kjolen, leopardkjolen som jag köpte kanske för, jag tror det var 3 år sedan som jag köpte den. Och jag har använt den så himla mycket. Det är ett riktigt liksom staple i min garderob. Så här är lite så här, tillsammans med stövlarna så blir det ändå liksom en höstig look. Även om jag också faktiskt kör den här looken på sommaren, men då med typ sandaler till istället. Ett annat sätt att kombinera den här skjortan på som jag också körde i somras men som man kan liksom hösta till. Det är med ett par jeans. Det här är ett par mom jeans med hög midja som jag gillar.
Och ett par, i somras hade jag då förstås typ tofflor eller någonting sånt. Men nu tänker jag att till hösten så blir det bra med ett par schyssta ankelboots. Och blir det kallt så kan jag alltid slänga på en kofta. En annan riktig stapelvara i min garderob, det är långa klänningar. Alltså det har jag, dels använder jag på sommaren, men också så har jag den här lite mörkare varianten som jag kör mest på hösten. Och ett tag tänkte jag så här, klänningar, att långklänningar inte var ett höst- och vinterplagg, men jag har faktiskt tänkt om. Så här när det är liksom typ runt, när det fortfarande går att vara lite barbent, då kör jag den med sneakers. För jag gillar egentligen inte att, eller just med så här söta långklänningar, så tänker jag att det är lätt att det blir liksom för sött. Så då kör jag med sneakers till för att liksom tona ner. Så jag har den här, jag har de här två varianterna som jag båda två kör gärna med sneakers. Med mina gröna Stan Smith. Eller med de här som jag hade i klippet här, Converse-skorna. Jag tänker att det är lite så här roligt att ha en väldigt så här feminin stil. Och sen så liksom inte tona av det, men liksom så här balansera lite med ett par sneakers. Men när sneakerserna blir liksom för kalla, eller när det blir för kallt med barbent, då uppgraderar jag den här looken genom att sätta på mig på stövlar. Så då kör jag de här stövlarna till. Och då också på liksom överkroppen så kör jag skinnjacka och den här pälsvästen. Och då blir det liksom mycket mer så här, då klarar jag mig ändå liksom en bra bit in i november med den här looken. Så det är väldigt smart att man kan liksom börja lite smått och sen bygga sig på. Nu har jag ju barbent, men när jag kör stövlar så kan jag ju alltid köra strumpbyxor under när det blir för kallt. Så det är supersmart. Vad vore hösten utan en riktigt mysig stickad klänning? Alltså den här köpte jag på H&M för förra året för 200 spänn. Alltså som jag har använt den. Och jag tror att jag har sett den på en annan influencer. Det var liksom en sån här viral stickad klänning. Jag hoppas att de skickar några fler varianter i år om du missade att klicka hem. Den här är liksom så härlig med ballongärmar. Den stylar jag tillsammans med mina overknee boots. Vilket gör att jag kan vara lite barbent om jag vill nu så här liksom i liksom kanten mellan sommar och höst. Men också kan man ha strumpbyxor om man bara måste. Men jag tänker att overknee boots, då har man liksom väldigt lite hud, så då funkar det väldigt bra. Ett annat sätt att styla de här overknee bootsen är liksom med en midjekjol. Alltså antingen liksom nedanför knät eller så här precis på knät. För att då ser det ut som att det liksom är, det blir ingen glipa mellan kjolen och stövlarna, vilket gör att dels så håller du värmen mycket bättre. Jag kan avslöja att det är väldigt varmt inomhus. Och dels så blir det liksom en schysst liksom strömlinje genom outfiten. Och när jag har liksom de här mockastövlarna, jag gillar att liksom blanda material, så jag har mockastövlarna och så har jag den här skinnkjolen, eller ingen skinn, det är egentligen fake skinnkjol. Då vill jag liksom, den är ändå ganska så här, för mig, tuff. Jag är väldigt så här tjejig och kvinnlig stil. Men då stylar jag den gärna med någon liten så här gullig blus till, så att det blir liksom, så folk känner igen mig, säga. Nej, men så att det blir liksom en schysst kombination mellan så här skit upp till och lite coolare ner till. Så den här outfiten är verkligen en som du kommer få se mig i höst, känner jag. Jag har inte just hamnat den här kombinationen förut faktiskt. Det var att jag ville visa upp den här skinnkjolen. För den här kjolen är helt makalös. Den är så lätt. Dels så är den bara typ torka av med en trasa om den blir smutsig. Och den behövs knappt tvättas, man hänger ut den på vädring, men tvättar den väldigt sällan. Och sen går den kombinera med allting. Så att till exempel den här blusen, men alla vita blusar, men också tröjor, polo, svarta strumpbyxor och typ ett par schyssta låga ankelboots. Alltså jag har spanat in de här som jag tänkte addera till min garderob, för jag har bara högklackade skor eftersom jag är så här kontorsvan. Så jag behöver ha ett par lågklackade som jag kan gå, och de jag hade förra året, de har jag slitit ut. Så att då har jag sparat in de här. En Echo. Men ja, man kan också ha den faktiskt till sneakers om man är så galen. Men det är riktigt bra. Och har du inte liksom en skinnkjol så kanske du har en liknande, liksom, i alla fall den här modellen som jag tycker är väldigt användbar. Tänkte jag visa en kombination när man liksom har fortfarande bara ben, men har en stickad tröja. För jag tänker att då, det är också så här, när det är så här, ja men säg 15-16 grader, då kan man faktiskt komma undan med bara ben. Så då kombinerar jag gärna min liksom pennkjol, som också är en garderobsklassiker som jag verkligen hoppas att du också har hemma, med en stickad tröja som of course alla nog har någon typ av stickad lite nättare tröja hemma. Så det är en jätteenkel kombination.
Och är det tillräckligt varmt så kombinerar jag dem med ballerinaskor, annars så kör jag det med ankelboots. Så det var liksom alla kombinationer som jag tänkte att jag skulle bjuda på idag. Men du förstår poängen liksom, att det finns en hel del basplagg och man kan ju ha olika varianter på de basplaggen. Men det går ju ändå liksom att göra liknande outfits av dem som jag har gjort idag. Och jag skulle säga att om du bara satsar på ett plagg av mina plagg som jag visat idag, då är det nog den här skinnkjolen. För den är den som jag känner att den liksom går att använda till allting. Och en sån stickat, nej jag ska bara skinnkjolen, köp skinnkjolen. Men jag hoppas verkligen att du har gillat den här videon, och gör det så får du jättegärna trycka tummen upp. Och sen så får du skriva om du har några fler liksom outfits-kombinationer på såna här som klassiska plagg som du vet att många har i garderoben. Så kan ni dela mer av de idéerna och inspirationen ner i kommentarerna. Så lovar jag att hänga där ett tag också. Ha det så bra, hej då!